Gör som i Italien. Koka din pasta i Knorr buljong. Lägg en buljongtärning i det kokande vattnet. Då får du mer smak och ett aptitligare utseende som du ser här till vänster. Alltså kan du servera en läckrare pasta som dessutom klibbar mindre, bara du kommer ihåg Knorr buljong. Det syns inte utanpå vem som riskerar att få ett för högt kolesterolvärde. Det bara smyger sig på långsamt och risken för hjärt- och kärlsjukdomar ökar i samma takt. Den som väljer fet mat som smör, ost, fläsk och annat med mycket mättat fett hamnar lättare i riskzonen än den som väljer mager mat med mer omättat fett än mättat. Så det syns i alla fall på matvanorna vem det är som riskerar att få ett för högt kolesterolvärde. Nytta hjälper dig med ditt kolesterolvärde. Kommer Elsa på varenda. Jag hatar Stockholm. Här, pappa. Va? Din del? Använd tummen. Vadå? Yrkesregistret. Va? Och reparatör. Mamma Miracoli kokar sin nya läckra pastamiddag efter sitt hemliga recept. Generöst med äkta italiensk pasta, krämig sås av utvalda råvaror och den hemliga kryddblandningen. Tagliatelle. Per un figlio le tagliatelle di mamma. Mamma sei fantastica. Miracoli Italian Dinner. Äkta italiensk pasta och sås för två. Squisite. Tisdag på TV3. Robert Mitchum spelar en man som slits mellan två länder. Well, listen Brady, your leg isn't broken half as bad as your spell. When are you returning to Mexico? I don't know exactly, Major. I'm beginning to like it. And what kind of trouble am I, Mr. Brady? I've seen the way you look at your husband. I've seen the way you look at me. You don't love him, do you? Äventyraren från Rio Grande, tisdag klockan 20.